Hallå? Jaha, nej men det passar bättre en annan kväll. Det börjar bli så sent nu och så är jag så mycket sysslor att göra nu när jag är hemma själv. Ja, nej men vi tar det typ så att det blir som... Vi är tre stycken i bilen, det är en plats kvar. Mikael ska stanna hemma, så det ska vara sjukt kul om du följer med. Nej men vi tar en annan dag. Hejdå. Okay.